Ja, Pontus, jag har inte frågat någon nu vad de ska äta ikväll här, men vad ska du äta då? Havregrynsgröt. Det har du längtat efter hela dieten, förstår jag. Keto får du in. Och så ett par Coca-Cola till, eller? Lite Coca-Cola till? Nej. Havregrynsgröt. Ja. Här då? Du har bättre högre krav än så här. Ja, det kan man lugnt säga. Vi ska till burken på Ättekulé som Hur kan man ha så många kompisar? Är de köpta då? Man skulle kunna tro det. Det har varit ett jättestort gäng här från Helsingborg som kommer och stöttar mig idag. Det är hur gött som helst. Vi kommer allihopa. Nej, det är inga män som skriker på det viset. Vilgot, kom ett lång väg från Stockholm. Lång bil kväll. Blir det hem ikväll? Ja, du blir hem direkt faktiskt. Du kör du inte och somnar på vägen? Nej, jag har polaren som kör till tur. Ja. Perfekt. Du ser sammanbiten ut där. Jag är lite nervös. Frisyren var ju lite hårig annars. Ja. Han har en där borta också. Han har... Jag tror det var bara aborginerna som hade rött, men det har du också. Ja, det är det. Sjätte plats. Någon ska komma där. Vilgot Sundgren. Tyvärr. Jag kan inte... Jag för det. Vi åker långt och så blir vi sexa. Men det är ju... Femte plats. Robin Norberg, Göteborg. Fjärde plats. Pontus Herman. Kom igen nu, Nico! Det är tre som har fått paketter gå bort. Och vi... Ja, Nico! Nico, du etta! Ja, nu har vi en från Helsingborg, en från Jönköping. Och en från Jönköping igen. Kom igen nu! Tredje plats. Marcus Norén. Kom igen nu, Nico! Andra plats. Nicodemus Nilsen. Och vinnare minus 80. Torbjörn Söderberg, Jönköping. Ja, fy fan.